Det bästa jag har mina favorit videobild här nu till mig och för min flickvän också. Jag gillar här. Här måste jag skicka till här videon till henne, min flickvän känner. Det är klart nu. Det här måste jag skicka till henne. Det här är videon. Ja, så hej, puss.